SMP tillhandahåller en komplett redskapslösning till din maskin. Allt ifrån snabbfäste, sving och tilt och redskap under sving och tilt. Tänk en vanlig arm på en människa. Sving och tilten, det är handleden. Så att du kan vrida handleden, du kan böja. Där har du sving och tilten. De här finns i storlekar från 4 ton kan vi säga, upp till 28 tons maskiner idag. I 5 storlekar. SMP bygger skopor och verktyg med höga krav på kvalitet. Välkänt på marknaden. Vi använder bara högkvalitativa material, typ Hardox, Veldox. Därför har vi mycket högre slitförmåga i våra utrustningar än många andra konkurrenter. Vi ställer även upp på att göra speciallösningar för kunden. Det är många som vill förlänga, bredda skopor, typ en decimeter. Och det är vi inte främmande för att göra. Ja, det är ju sving och tiltarna som vi använder och så sen skopor och ja, utrustningen som tillhör maskinen. För att eleverna ska ju lära sig att byta olika skopor, olika kärlkrokar och kabelskopor och så. Det är ju så här att därför vi köper utav SMP så här, de har ju hela konceptet då. De har ju både sving och tilt och de har skopor och så köper vi ju frontskopor av dem. Så vi köper ju även till hjullastare och traktorgrävare och de har ju hela konceptet, det som vi behöver till våra maskiner. Varje vecka levereras ett stort antal produkter ut från fabriken här i Ilsbo. Via ett 50-tal återförsäljare levererar vi till kunder i Sverige och Europa. Köper du utrustning från SMP så är redskapen optimerade mot varandra och du får den absolut bästa lösningen.